Så där här ska jag lösa ekvationen. Och här så ser jag att jag har en parentes i kvadrat lika med en annan parentes i kvadrat lika med 10. Och här kan jag använda mig av första och andra kvadreringsregeln. Och första kvadreringsregeln säger ju det att om jag har ett plustecken här kvadrat så blir det detsamma som A i kvadrat plus 2 A B plus B i kvadrat. Andra kvadreringsregeln säger ju att om jag har a minus b i kvadrat så blir det a i kvadrat minus 2ab plus b i kvadrat där. Så det tänker jag använda mig av när jag löser den här. Så jag utvecklar parentesen. x i kvadrat får jag då. Sen får jag 2 gånger x gånger 5. Alltså 2 gånger 5, det är 10x. Och sen plus 5 i kvadrat, alltså 25. Och det här är lika med x i kvadrat. Eh, 2 gånger minus 5 gånger x, det är minus 10x. Och så sen har jag minus 5 i kvadrat, det blir plus 25 här, va? Och det här plus 10. Så. Och då ser jag här att x i kvadrat där, x i kvadrat där, de tar ut varandra. Plus 25 där plus 25 där. De tar ut varandra. Så det jag har här det är 10 stycken X som är lika med minus 10 stycken X där plus 10. Plus 10 är större än minus 10 så att jag får ta bort Xen här så jag adderar med 10 X på båda sidor. Så då får jag 20 X är lika med 10. Jag dividerar med 20 på båda sidor så får jag att x är lika med en halv. Eller om jag vill skriva det i decimalform så får jag 0,5. Så där har jag lösningen på den uppgiften.